Okej hörni, välkommen till nästa Mandalorian-video. Nu ska vi se avsnitt 5, säsong 2. Och avsnittet heter The Jedi. Jag är väldigt förtjust i den här serien Mandalorian. Det är så himla... Det är verkligen en perfekt... Ni vet när det kommer en film till exempel. Och så säger de att det ska komma en liten miniserie eller någonting. Som ska vara som en parallell historia till filmen. Det är verkligen vad The Mandalorian är på rätt sätt. Jag minns att när The Dark Tower skulle göras av Ron Howard ursprungligen, innan vi fick filmen som vi fick, då sa de att det skulle komma 3 filmer eller någonting. Och så samtidigt skulle HBO släppa en miniserie som skulle utspelas mellan varje film. Det var liksom en stor plan de hade. Och likadant nu med den nya Batman-filmen med Robert Pattinson. Där ska det också komma en miniserie som typ utspelas innan filmen eller någonting sånt där. Jag vet inte, det blir väldigt populärt nu tydligen med det där. Men The Mandalorian känns som det på rätt sätt. Det är inte direkt kopplat till en, liksom en biofilm eller så. Men det är ändå, det känns som att det är en bra parallell historia. Som liksom bygger på grundstenarna som Star Wars la från början. Men som liksom bygger vidare på det och spinner vidare på allting. Och verkligen utvecklar, verkligen expanderar världen och expanderar all canon och vad vi känner till med Star Wars. De gör det så fruktansvärt bra, så jag blir alldeles supertaggad av den här serien. Jag blir ett större Star Wars-fan på grund av den här serien, känner jag. För det är, som jag har sagt, it's like good fanfiction. Men som verkligen utvecklar allting på rätt sätt. Eller jag har ju varit lite sisådär med seriens upplägg, det ska jag vara ärlig om. Jag tyckte först att avsnitt 1 och 2 kändes ganska såhär, inte onödiga, absolut inte onödiga, men de kändes lite som att de kommer inte till skott. Men sen när vi såg avsnitt 3, då blev jag mer förtjust i avsnitt 1 och 2, för då uppskattade jag enkelheten med avsnitten. Att jag kan liksom, det är 2 avsnitt man kan sätta sig och se. Bara sådär, utan att behöva bry sig om vad som kommer innan och vad som kommer sen. Och det är ganska nice. Sen kom ju avsnitt 3 och då kände jag att det var någonting som varit lite mer invecklat, eller vad det nu var. Men jag var inte så himla engagerad i avsnitt 3. Där kände jag att det var någonting som jag missade. Troligtvis för att det hade kopplingar till The Clone Wars eller Star Wars Rebels eller vad det var för någonting. Och sen så kom avsnitt 4 och det var fantastiskt. Fantastiskt. Jag måste kommentera en grej angående avsnitt 4, för jag sa i videon, eller Ninni sa att det såg ut som att det här hade kopplingar till Snoke. Och jag sa, men Snoke, det är 30 år fram i tiden. Men nu har jag läst flera artiklar om att det som hände i avsnitt 4, när de såg den här konstiga klonen eller varelsen i den här kammaren eller vad man säger. Att det är flera artiklar som säger att det påminner om Snoke-klonerna och att det verkar vara en koppling till Snoke ändå. Det här kanske är första stadiet som sen leder till att Palpatine lyckas klona eller liksom skapa Snoke från ingenting i stort sett. För jag såg också en video, en breakdown-video av avsnitt 4, och de sa ju att, jag vet inte exakt vad vi sa när vi pratade, när vi reagerade på avsnittet, men i den videon så sa de att det verkar som att Moff Gideon försöker klona fram force-sensitive dark troopers, pratade de om i den här videon. Alltså stormtroopers av något slag som kan erövra kraften, så att säga, the force. Men nu räcker det, nu är det slutbabblat för den här gången. Nu ska vi sätta oss och se avsnitt 5 och sen så fortsätter vi prata efteråt. Vi ses sen, hej då! Jaha allihopa, då har vi sett klart avsnitt 5, The Jedi. Och jag måste säga, helt ärligt, det här var det första avsnittet av säsong 2 som jag inte gillade. Jag är ganska besviken, ärligt talat. Jag ska medge att jag kände till 2 spoilers om avsnittet. Jag blev smått spoilad. Stora spoilers nu. Jag visste att hon, jag måste kolla upp hennes namn. Ashoka Tan. Jag visste att Ashoka Tan skulle dyka upp, för jag såg en bild på henne. De hade ju visserligen hintat att hon skulle dyka upp. Hon var ju namedroppad av Bo-Katan. Men jag råkade se en bild på henne. Och det var lite, jag blev lite sur. Men jag blev väldigt taggad när jag såg bilden. Och sen såg jag också att hon letade efter Grand Admiral Thrawn.
Jag råkade se det någonstans. Jag tror det var på Facebook eller någonting. Jag såg en bild. Men jag blev väldigt taggad av det. Men så det kan absolut ha påverkat när jag såg avsnittet. För då hade jag ju inte de där två överraskningarna att se fram emot. Ja, så det kan ju verkligen ha påverkat mig. Men jag gillar de bitarna väldigt mycket. Hon såg skithäftig ut. Jag har ju inte sett The Clone Wars eller Rebels, men jag känner till henne. Jag har läst lite grann om serien och vad som händer, så jag har liksom en liten aning om serien. Men hon såg skithäftig ut. Rosario Dawson, perfect casting. Hennes rollfigurs hopp från tecknat till live action var det bästa hoppet jag har sett. Det var den bästa. Det finns ju många adaptations av så här, tecknade filmer och serier när de gör otecknade versioner. Och jag skulle säga att hennes hur de designade henne och bara lyfte henne från den tecknade världen och placerade henne i den här otecknade världen. Perfekt. Alltså det är lika perfekt som Obelix. Jag läste någonstans att Gerard Depardieu, hans casting som Obelix, best casting ever in the world. Och jag tycker det var ganska likadant med Rosario Dawson här. Hon ser exakt ut som den karaktären. Och det är väldigt häftigt att de namedroppar Grand Admiral Thrawn. Jag har läst om honom också. Jag vet att han kommer från böcker. Och att han sen fick vara med i Clone Wars. Eller om det var Rebels, jag vet inte. Och jag vet att han är väldigt, väldigt populär i Star Wars-världen. Och det är ju skithäftigt om han ska vara med. Och jag kan säga till dig, Nini, att när han var med i Clone Wars, den skurken, då var han voicead av Lars Mikkelsen, som var från Sherlock, som var Charles Augustus Magnusson. Okay. Och det är några som hoppas nu på att han ska dyka upp, den skådespelaren Lars Mikkelsen, att han ska dyka upp som Admiral Thrawn. Och det kanske blir så, det vore ju skithäftigt. För Bo-Katan var ju samma skådis som sin voice actress. Men förutom de två sakerna så tyckte jag inte att det här avsnittet var imponerande. Vad tyckte du, Nini? Det var en väldigt konstig känsla över hela avsnittet. Like, det var inte tillräckligt mycket action. Nej. För att ursäkta hur lite exposition it was. Nej. Och jag vill ha mer. Mer, antingen mer prata eller mer karaktärsutvecklande saker. Mm. Om det ska vara så tråkig action. Ja. Och det kan vara tråkig action because we haven't watched The Clone Wars. Ja. But for fuck's sake, something just was so badly clicking in this episode. Ja, det var det. And there was weird film choices here. Mm. Cutting choices, editing choices. Jag håller med. Like, they only showed half the action. Mm. And they had a long fucking standoff with the Mandalorian and that guard captain dude. Michael Biehn. And it was so obvious he would be killed that it was so boring. Det var jättekonstigt. You could see it coming from a mile away. Jag tyckte att avsnittet kändes konstigt regisserat. Just den lilla standoffen mellan Michael Biehn från Terminator och The Mandalorian. Det var som att de la jättemycket krut på den lilla standoffen, som att det var skitviktigt. Och sen den andra standoffen mellan Ahsoka Tano och den här, hon som ledde där, härskarinnan eller som borde vara mer intressant. Ja, det var liksom, det får vi höra i bakgrunden. Ja, det kändes som att det lade de ingen fokus på. Istället var den här skitscenen som inte hade liksom något. Det hade inte vikt alls, ingen betydelse alls. Han var ju bara en vakt, Michael Biehn. Det var varken viktigt för karaktären. Nej. Eller storyn i episoden. Nej. Eller för exposition for the overall story. Alltså, nej. Det var jättekonstigt. Cut the shit out, just cut to him shooting him and done. Min teori är att avsnittet var rushed. Att de hade jättebråttom när de skulle filma det här. Eller så var det bara dåligt skrivet. För jag tyckte det var mycket som kändes off. De karaktärerna stod mest och pratade och bara glodde på varandra. När Mandalorian och Ahsoka Tan pratade om ganska viktiga saker. Så som Baby Yodas fucking ursprung. Och namn. Och namn. Han heter Grogu. Grogu. Bra namn. Which makes me think of Grogar. Och vad är det? Vad är Grogar? My Little Pony. Hashtags where my Grogar's at. Alltså det var ju bra information. Det var nice. Vi fick äntligen lite cool backstory och ursprungsinformation. Men det bara liksom, det bara. And then it just stopped. Ja! There was like 2 minutes of exposition that was really interesting. Mm. And then
maybe 1 minute more that was spread out a bit here and there. I wanted more of that exposition that was actually interesting. Instead we got almost action. Mm. Zero character introspection or development. Ja, det var... Det bara, very little. Det stod liksom still. Det var någonting som fattades, absolut. Och jag kan inte komma över att det kändes så konstigt regisserat. I epilogen där, när de sa hej då, Mandalorian och Ahsoka Tan, de bara stod och stirrade på varandra. Det var liksom... Det kanske är för att hon, Rosario Dawson, hon har typ ingenting att agera mot, för han har ju mask på sig. Är det det kanske? Det är bara de två står och pratar och så... Hon får liksom maybe ingenting. Maybe it's just her character. Which we don't know anything Nej, det, det about vet because vi haven't sig. Watched Clone Wars. Vi vet inte But you know what I feel like? This episode, if any episode, should have been more focused on Grogu. Child. Because now we finally got some backstory. But let's focus on this random town that literally no one in the episode cares about. Nu är vi tillbaka till de här sidouppdragen som har varit bra tidigare. Men they nu... have a purpose normally. Ja, nu var det bara... Nu var det verkligen, här har vi 2 minuter av en viktig scen. Åh, här har vi 15 minuter av en slagsmål scen som ingen bryr sig om. Typ. Det var så det kändes i alla fall. Så det kanske, som sagt, det kanske fanns mer värde för dem som verkligen har sett Clone Wars i det. Men, but it was weird. I mean, they tried to throw a rock and then it's like, I give up. Ja. Why not have a tiny little training montage? 30 seconds a minute. Just trying some force stuff. I mean, we're watching a fucking Star Wars show when we have seen the force so little. Det kändes impressively used when it has been used. Ja. But for fuck's sake. Det kändes så konstigt också för hon sa jag kan inte träna honom. Liksom jag har sett vad det kan leda till. Och så säger han om du tränar honom så hjälper jag dig här på den här planeten med hon härskarinnan eller vad de sa. The Magistrate. Ja, vilket jag känner. Jag vet inte vad det heter. Nej. Okej, och så slåss de och bla bla bla, stor slagsmål scen. Magistern. Och sen säger hon bara i slutet ändå, jag kan inte träna honom, men åk till den här planeten, ställ honom på det här berget, så kommer det kanske en... Okej, jag gillade just den lilla exposition dumpen. You know what? It's like a freaking RPG game. Vad är det? Role playing game. Yeah, it's like well done, you did your quest. Now go to this mountain. Precis, men just hon skulle bara sagt det direkt från början att jag kan inte träna honom, men gör så här. Men istället så fick vi den här slagsmålscenen som or inte or given us more time with her where you can see her like thinking and going through her head like watching the kid and shaking her head something. Det gick för allting gick för fort. Because we need to focus on this stupid town. Precis. Det gick för fort och de la fokus på fel saker. Om hon bara hade tidigare sagt jag kan inte, men åkte den här planeten, fine. Men de höll liksom på den informationen för att de skulle lösa det här problemet som vi ändå inte brydde oss om. And we were also weirdly focused on that Asian guy who became the new mayor of the town or something. In the end, it was like, ah yes, this is gonna be an important character later. Except no. Det tror jag, det var väl främst bara för att försöka... Där känns det som att de har klippt bort någonting. Ja, men det tror jag främst de försökte få en känsla, alltså försökte få en koppling mellan Ahsoka Tan och stadsfolket, byborna som bodde där. Precis som i Justice League. But they didn't use it for that. Nej, men she only interacted with him for 5 seconds in the last scene. Otherwise it was just him and the Mandalorian. Ja, det är sant. And it was like, this guy is gonna be the key to the rebellion of the city. Aha. So we can free everyone. That's how they portrayed him. Aha, okay. So, otherwise there's no reason to focus on townspeople. Jag kände bara att de försökte få deras lidande skulle få ett ansikte och det var han. Det var bara så jag upplevde det. He didn't even suffer. Nej, men ändå, he's han just var ju... suppressed. There were precis. People in electric fence rings. They are suffering. Ja. Men just det att han dök upp där i slutet, tittar lite på Mandalorian och sen de tittar på varandra, hon och han, och så gjorde de bara så här och så går vi in igen. Det var också så dåligt regisserat. Det kändes onaturligt. Det är det jag säger. Vi behövde mer exposition. Mm. Like,
maybe this guy lost one of his kids or his wife to those electric cages thingies. Something. Maybe he doesn't like what Ashoka Tan is doing because it makes people suffer. Mm. Because people can react to that like that when people are trying to save them because the evil assholes are making everything worse for innocents. Mm. Jag fick bara känslan som i Justice League i slutscenen när de kopplar till en rysk familj eller det, som ska slåss bort mot de här parademons. Och de klipper tillbaka till den här familjen jättemånga gånger och man bryr sig inte för det liksom gått 2 timmar och så klipper de till den här random familjen bara för att all förödelse vi ska se ett ansikte till dem som råkar illa ut av det här. But to be fair, in Justice League we have a fuck ton of action to look at. Mm. Here we don't. Det var för långsamt, konstigt regisserat, kändes onaturligt. Men det var bra med Ashoka Tan och namedroppen av General Thrawn, Admiral Thrawn. Och det faktum att Grogu äntligen har fått ett namn och lite backstory. Nu är han inte bara en bebis, en namnlös bebis. Nu har han ett ursprung. Han har ett folk. Och ja, han... Ja, och de namedroppade Yoda. Och hon berättade lite om The Force och The Jedi för Mandalorian. Så nu känner jag ändå att det är nice att nu är allting lite mer sammankopplat med de gamla filmerna och sånt. Det gillar jag. I wonder if she was referencing Anakin or something that happened in The Clone Wars. Ja, det vet jag inte. Men det kan ju lika gärna vara. Anakin är ju med i The Clone Wars. All right. Så ja, då är det förmodligen det. Det är förmodligen Anakin hon namedroppade. Det vet vi ju inte, men det kan ju vara så. Well, she didn't name drop him. Nej. Icke name drop. Så nu kommer jag inte på någonting mer att säga, men ja. I mean Grogu has been taught by other Jedi masters. Mm. What happened? Yeah. Give us something more. I understand if you can't unveil all of that information in this episode. But there are so many things you can do. Mm. To just explore it a bit in this. Explore more connections. Why does he have such a strong bond with the Mandalorian? Mm. I mean, sure, we have been through that journey, but fucking talk! Yeah. Or show some more connection. Yeah. And or exposition. Yeah. If you're gonna have such a boring ass tiny storyline, just push in some more exposition. Because this was a very frustrating, crappy episode. Ja, oh, det är så vi känner. Och. Not even the baby saved it. Nej. And Grogu was really great. And it was really great getting to know more stuff. But it was not enough in this one. Nej, det var inte det. Det var inte det. I mean, in the Ice Cave episode, which whenever that was. Tvåan. You could at least have fun with that frog lady and other stuff. Mama Frog. We are Mama Frog! Hashtag Mama Frog forever. We are all. Mama Frog. Even if they were color-coded as pink and blue. Ja, just det. Det pratade Krille om, ja. Och det reagerade jag inte på när jag såg det. Men, I thought about it, but I just cannot care about that. Mm, jag förstår. There are limits to my caring, and we have a baby Yoda here named Grogu. That's all my focus. Mm. Vad tyckte ni om avsnitt 5, The Jedi? Jag kan säga, även fast jag inte tyckte om det här avsnittet, så är jag spänd på fortsättningen. För jag vill se det hon sa, att han ska ta, Mandalorian ska ta Grogu till ett jävla berg, ställa honom på berget och så skulle han få kontakt med, det kändes som Last Airbender helt plötsligt, skulle, vad sa hon, Jedi-andarna skulle komma ner. Och the force is very strong in that place. And he would be put on, say, a meditation stone. Mm. And... he would get to choose his own path. Fy fan vad häftigt. Det vill jag se. And I'm wondering if she's talking about like different Jedi paths or just force or no force. Mm. Jag skulle säga olika Jedi paths. Det är spännande att lära sig lite nytt om Jedi-mytologin. Vi har fått lite hit och dit i Last Jedi och Rise of Skywalker och Force Awakens. Jag gillar att de utforskar och utvecklar lite grann hela mytologin kring det hela. Det är intressant. Ja, så vi fick ingen fortsättning på det som hände med Moff Gideon i förra avsnittet. Och det här, de här eventuella Snoke-kopplingarna och Force-sensitive troopers och clones och allt det där. Det vet vi inte. Det kommer ju säkert sen. And if there are Snoke connections, then I called it. Ja, det gjorde du. I called it. Mm, det,
Ja, så det kommer nog bli en ganska cool säsongsavslutning. Antingen någonting med Thrawn eller någonting med de här klonerna som Moff Gideon håller på att skapa. Det var någon som skrev att det kanske att Moff Gideon kanske jobbar direkt för Thrawn. Så kan det ju vara att det är Thrawn som vill ha de här klonerna. Och att, men jag vet ju inte så mycket om Thrawn. Jag vet mest bara att han var väldigt, väldigt, väldigt populär. Att han är populär. Ja. Så okej, vad tyckte ni om det här avsnittet? Tyckte ni att det var skitbra? Ja, okej, men det får räcka för den här gången. Det blev en liten rant det här. Så det är första gången jag känner så här under den här säsongen. Det är verkligen det. Men jag ser fortfarande fram emot nästa avsnitt. För jag gillar att serien är oförutsägbar och att det händer, det är mycket vändningar, twists and turns. Det är en bra serie, det är det. Men, och alla serier har ju olika kvaliteter på avsnitten och det är subjektivt. Så det var kanske, ni kanske tycker det här avsnittet var skitbra. Det blir bra. Det blir en ny video nästa vecka då, när nästa avsnitt släpps, avsnitt 6. Jag tror det bara 8 avsnitt, va? Så det är snart slut. Eller har jag fel? Är det 8 avsnitt? I have no idea. Ha det jättebra tills nästa gång. Ta hand om er. Hej då och may the force be with you.